Ja, vi har släckt av det lilla som brann och vi har ventilerat utrymmet och kontrollerat så att det inte är någon spridning i ventilationsrör och annat. Och efter det så lämnar vi då över till bildäven. Det fanns aldrig någon fara egentligen för någon spridning eller? Nej, nu var ju bärgarstyrkan ganska nära och då var de snabbt på plats och gjorde en snabb och duktig insats. Det var i samband med tinnertvättning av verktyg inne på lackeringen på bildäve som en brand uppstod av okänd anledning. En person fick brännskador på händerna och fördes till sjukhus för vård. Det är ju mycket lösningsmedel i samband med sprutmålning. Inte så mycket som det var tidigare, men trots allt. Och det kunde ju blivit en spridning i den delen. Och sprutdelen här är ju ganska stor. Hur mycket beredskap har ni annars vid sådana här utryckningar? Ja, vi har 3 släckenheter och det är samma som 15 brandmän som är i beredskap dygnet runt, året runt i Helsingborg.